frère le baron. Vad blir det för mat? Välkomna till Landskrona, en krona bland städer, denna vackra underskattade stad som är så förknippad med fotboll. Erik Hedenqvist har bjudit hem fyra av sina lagkamrater på middag, och hur det blev ska vi strax bevittna, men vi tar det från början. Välkomna hem till Casa Hedenqvist. Häng med. Ja, här har vi då vardags- och sovrum. Med lite dekorationer och diverse grejer. Det har blivit lite av en... ja, men vad ska man säga, inte soptipp, men grejer som folk hemma i Göteborg inte vill ha kvar, åker hit. Så det är en salig blandning här med... ja, lite blandat, gott, och det är bra att vara redo här i Landskrona. Ja, badrum. Ska byta duschblandare här i veckan, jag är nyinflyttad ifall jag inte nämnde det. Och så har vi fina köket. Och ja, kvällens huvudnummer där, crockpotten. För nu ska det lagas mat här. Och jag tänker hålla lite på att avslöja vad jag ska laga. Men mina gäster idag kommer vara Koffi. Sune. Edvin Dahlqvist. Och Ossi. Så det blir rätt riktigt gött igen. Ja, då kör vi lite handling här då. Blir det en spansk chorizo-gryta ikväll bara. Så då kan vi inleda med... Jag tänker att vi ska ha lite apelsin. Gäller det att klämma lite på dem bara så man vet, ja, hur mogna de är. Och då kör vi lite paprikor, men tänker jag så här, skit vi i de röda paprikorna, tar vi gula istället. Två stycken, perfekt. Ett kilo bröd. Ja, vi kör på det. Vi ska ju ha nötkött här. Inte fläsk med var det, mycket nöff. Men vi kör en dubbel. Kalkonkorv från Österlen här, lokalt, det gillar vi. Skulle vilja få till lite mer hetta, men det, jag har nog en bra idé till det. Och här gäller det att bränna på ordentligt i grytan. Det ska ju smaka någonting. Nej, vispgrädde, det känns inte bra för magrutorna. Men har du sett Ossis bräda eller? Nej, jag har inte bastat med honom på sistone. Får vi se i vilket humör han är på ikväll, men det, jag hade kikat in dem ifall jag var du. Då vill vi ha, ska ju laga mat som är, har med Medelhavet att göra här. Jag vill ha något strävt vin med bra druvkontakt. Så det ser ut som att det får bli en Cabernet Sauvignon Carl Jung. Fyra somlar, ja. Ja, gästerna som kommer ikväll är ju då, som jag sa innan, det är ju Sunesson som riktigt, riktigt god stockholmare, som det ska bli kul att lära känna lite bättre. Och detsamma gäller ju vår ytterst, ytterst tekniska nya ytter, Koffi. Verkar vara en riktigt skön gubba. Och sen har vi ju spjutspetsen i form av Ossi, som är, ja, det är en frisk fläkt. Och så har vi min eminente svärddragare Edvin Dahlqvist, som han är med. Som, lite som matlagningsgrädde, man kan slänga in han i alla sammanhang och så flyter det på bra. Vad var det vi skulle ha nu? Persilja, just det. Persiljan då? Har vi någon här eller? Krasse.
ser ut som en bit av Landskrona IP tycker jag. Ser riktigt gott ut. En bladpersilja. Sen när vi är mätta på grytan så har jag en liten specialare till efterrätt. Alltså det är ganska, kanske inte komplicerat, men det gäller att ha det rätta knycket för att få till den. Och jag tänkte jag ska bjuda grabbarna på det då, så vi... ni får se mer sen, men det kommer bli riktigt gott. Efter den intensiva handlingen begav sig Erik Hedenqvist sedermera hemåt och satte igång det hårda jobbet i det Hedenqvistska köket. Nu blir det chorizo här. Bon appétit. Då är ju det här då en Crockpot Express, heter den. Så den här grytan hade tagit 7-8 timmar att göra, men eftersom jag har tekniken här så kommer det ta, ja, men 30-40 minuter. Så då inleder jag här med brown sauté. Så kommer det, då är det ju stekfunktionen här. Lite olja. Nej. Löken ska vi ha. Kör vi ner det här. Så kommer det här börja puttra alldeles strax. Eller fräsa med det. Ja, färdigskurna bitar. Slipper man det. Perfekt. Kör vi ner det här bara. Det gäller ju, man får inte vara rädd för att bli lite grisig i köket. Utan det gäller att... Eller på planen, tänker jag. Ja, men det går att dra paralleller där faktiskt. Det är lite... Det är bra med lite skit under naglarna när man tar sig igenom livet, tror jag. Man får vara redo på det. Det är liksom inga släpande anfallare som skulle få för sig att laga en köttgryta. Nej, det här är inte för finlirarna. Utan det här är mittbackskärkt här. Nu kör vi lite paprika här. Då är det då grönsakerna. Och det här är ett lite bra tips tycker jag. Jag gillar att ha en liten kompostlåda. Så blir det inte så stökigt när jag lagar mat. För det tenderar att bli det. För vi ska provsmaka vinet. Gärna lufta vinet lite innan. Men jag tror inte Carl Jung behöver det riktigt. Ja, det blir skitbra. Riktigt gott. Nu skvätter det. Har vi körsbärstomaterna. Och de kommer vi tillsätta när köttet och chorizon har fått lite yta. Men eftersom jag hällde i så mycket här så kommer det nog ta sin lilla tid. Ja, där har vi goda skapet. Kan man bara kika lite efter en god vinst. Ah, fuck. Fuck, nu är det blod på redskap. Är det blod? Nu har köttet börjat få lite yta. Går vi ner med tomaterna. En deciliter vin här. Nu ska vi det här då puttra lite. Oxfond. Och här har jag då kokat ner två grisar och en skånsk kossa. Så det är koncentratet här i form av fond. Och det gör ju väldigt stor skillnad när man lagar mat. Att man, ja, man gör maten från grunden. Så det är den vägen jag väljer att gå idag. Så. Då är ju pilen ska vara på den låsta. Och så har jag stängt ventilen här. För nu kommer det bildas tryck här inne. Så då klickar jag på kött. Nej, stopp först. Kött. 35 minuter. Hej. Och så får man inte glömma att klicka start. Tomat, kalkon, köttet ifrån kon. Man lägger det i kroppotten och så blir det kanon. Tomat, kalkon, köttet ifrån kon. Man lägger det i kroppotten och så blir det kanon. Nummer 20. Ja, med skorna, va? Ja, gärna ha med skorna. Nytt golv här. Titta. Komposthöga, det är ju bra. Det ser ju lite slarvigt ut, men... Nej, men jag litar på Erik. Det här ska bli bra, tror jag.
Vad kommer du hit med för kravbild egentligen när det kommer till det kulinariska? Oj, det är en bra fråga. Jag hoppas ganska låg. Ja, jag hoppas... Nej, men den är nog ganska låg alltså. Det jag ser att det står kalkonkorv här, ja. Nej, jag vet inte vad jag ska förvänta mig faktiskt. Nej, vi ska inte ha något. Välkomna. Nej, vänta. Jag har lite present. Åh! Åh, favoritgodiset, svenskjävlar. Klass. Därefter hade Hedenqvist en lömsk plan och satte sina lagkamrater i jobb och hänga upp tavlor. Tack så jättemycket. Swishar ju för det sen, eller? Vad ska du ha sig? Jag tänkte 250. Alltså, Lukas ska ha lite också. Jag får bara slunda för det. Med det arbetet klart begav sig spelarna sen iväg för att göra husgesyn. Först ut Osman Diawara. Ja, det ser bra ut. Han har fått ordning på stället. Här har han gjort det jättefint. Det är mysigt, bra färgkombinationer och allt. Jag gillar det. Sen finns det en balkong där också. Jag har ingen sån. Det känns mysigt. Det är en mysig inredning, säger jag. Jag tror inte han har gjort det själv. Jag tror inte. Sen här har vi säng. Och massa böcker här nere också. Han gillar att läsa tydligen. 6 av 10. Simpelt. Funktionell. Det här är jätteviktigt. Jätteviktigt att ha. Sen har jag en god parfym här också. Tandborste, tandkräm. Smidigare om man ska lägga de här egentligen. Men ja, som man vill. Undrar vad det här är till. Erik, vad är det här till? Skägget. Skäckan. Ja. Okej. Aldrig sett en sån. Här har vi köket. Inte jätteavancerat kök kanske. Nej, men den är funktionell. Det är det viktigaste. Fresh, ja. Framförallt. Vad vi snackade om det förut, vad du har för paradrätt? Alltså vad är liksom din... Vad är du bra på laget? Hamburgare. Hamburgare? Ja. Jag är sjuk på hamburgare. Är du det? Ja. Fan, där har vi nästa avsnitt. Låt oss se vad han är inne. Det var ganska tomt här faktiskt. Ja. Jag är lite besviken. Ja, men det är långt kvar till. Jag tror du ska se massa choklad och massa... Goda grejer, va? Ja, nu är vi hemma hos Erik då. Min vän sen, vad blir det? 10 år baka. Något sånt där. Ja, han har tagit fram böcker. Han läser ju inte dem egentligen, så det är ju mest för att du är här då. Men om vi ska prata lägenhet då. Ja, det säger rätt mycket att vi får sätta upp tavlorna. Ja. Han är ju faktiskt bara bott. Han har ju bara bott här i en vecka, så det är inte så mycket att säga egentligen. Men inredningen representerar väl honom som fotbollsspelare. Enkel och rak. Ja. Ganska fattig. Ja, ganska fattig. Men med pondus på något konstigt sätt. Ja, den är egen, men ändå så det är som att man bara kastat in det mest svenska vi har, liksom alla IKEA-möbler som finns typ, och det blir väldigt bra ändå. Vad är det bästa som han har fått ut av er vänskap över 10 år? Det är helt klart hans flickvän Moa. Det var hemma hos mig. Om de träffades. För jag var med henne innan då. Nej, det var inte. Det var genom gemensamma kompisar. Så det får jag ju säga. Det är verkligen något jag har berikat honom med. Nu går vi in etapp 2 här av den spanska grytan. Nu har ju då köttet förhoppningsvis gått klart. Och då går vi in med lite goda grönsaker där. Som ska ligga, ja men kanske 5-10 minuter.
och dra till sig lite, lite smak. Så har vi en sån A-stark chili, det kör vi också. Det kan bli kul. Så nu kollar vi då. Titta. Oj, vad gott det ser ut. Mycket vätska. Vad är det här? Är det... Kolla. Bror, det är korv. Det bara faller så här. Helt otroligt. Så det här då hade tagit 7 timmar. Ifall det var en vanlig kastrull. Men det är det ju inte. För det här är en crockpot express. Går vi ner med allt här bara. Gul paprika här. Sådär. Aj, jävlar. Då är ju den varm fortfarande. Så kan man hålla så att kärnorna kommer ut här. Så är det ju skitgött när man har ett sår på tummen här och pressar citrus. Kan du göra samma sak med lite citroner också? Ser du, jag är ju fotbollsspelare. Jag är inte ute och svänger så mycket. Nej, nu ska den koka. Hur fan gör du då? Låt köttgrytan koka i 5-10 minuter. Men hur fan kokar man då? Yoghurt kör vi. Det blir bra. Yoghurt. Kör vi in här. För det, jag tror att man kan göra yoghurt utan lock. Ja, nu är vi ute på djupt vatten här. Men det, så länge det inte liksom börjar explodera här, så är det lugnt. Mm, mer chili. Rikligt. Peppar. Så nu är förhoppningen att det kommer börja koka här då. Med yoghurtfunktionen. Du, nu har jag bakat bröd här. Och det är min farmors recept. Så jag vill bara ha lite taste test. Vad du tycker. Ja. Ifall, för jag, som sagt, jag har aldrig bakat det själv. Första gången. Men det, jag vet inte, jag tycker det ser bra ut. Det ser också bra ut. Så det är först, smaka bara en bit. Ja. Så var ärlig vad du tycker. Ja, jag är ärlig 100%. Lite smör kanske. Ja, men vad, alltså, vad känner du? Alltså, smakar det... Alltså för med mjöl och salt och sånt, alltså blir, smakar det som liksom bra, ett bra bröd? Alltså, det är godkänt skulle jag säga faktiskt. Ja. Bara du lägger lite smör eller något, ja, så är det mycket godare. Men bara att äta det så, ja, det är godkänt. Godkänt? Det tar vi. Det tar vi. Jag är så säker på att det här blir bra, så jag kommer inte ens provsmaka. Vi kör då. Men det är lite, så, lite avskalat. Det är temat för hela den här vistelsen. Det har ju, kommer ju de närmare varandra där inne, och det är lite... Det är lite det vi vill komma åt, med lite teambuilding med tavlan och få in Sune och Koffe i grupperna liksom. Och det, nej, det är, du är mer en matchmaker än en kock alltså. Ja, men lite. Det är, jag har många bollar i luften samtidigt. Grabbar, maten är klar. Maten är klar. Ja, det blev som sagt då, jag glömde Risa, att jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det blir hembakt bra. Alla på den kanske. Det här ser ut att vara bra. Lite ett kilo bröd. Behöver man så mycket? Ja, vi kör på det. Till. Har du bakat bröd? Ja, Koffe var med. Jag beskådar succén, gryta går ner och brödet går ner, och hur det smakar, ja, det är kanske Ossi är den som är bäst att sätta ord på det. Som fäst i munnen. Men som alla mittbackar som någonsin lagat mat, så är efterrätt ett måste, och Hedekvist slog till med en klassisk boysbomb. Boysbomb undrar ni? Vad är det? Jo, det här. Vi kör annat.
Ska vi ha en boys bomb, kallar jag den här för. Och det är ju då vaniljglass och chokladsås. Nu. Landskrona boys, vi älskar det. Landskrona boys, vi älskar det. Efterrätt! Hoppas vi att de ser vad det är, va? Det är boysbomb. Wow. Ja, då efter middagen var det dags för den sista lilla detaljen, betygssättningen. Och jag kommer ge en stark 8 av 10. Jag tyckte det var en bra blandning av grejer i den där grytan. Och den var tillräckligt stark för att jag skulle kunna klara av att äta den, men även göra den väldigt smakrik liksom. Och brödet hembakat, kanon. Men sen, det blir ingen 10 för bönorna var ju i grytan och jag kan inte äta bönor, så där blir det en 8. Jag skulle säga 7 faktiskt, och det med grytan, jag gillade grytan för vad heter det? Det var en bra blandning med korv och kött. Och jag gillade att det var lite starkt också, för jag gillar stark mat. Sen brödet var, ja, det var väldigt gott faktiskt. Ja, 7. Ja, nej, men det var gott. Jag ger det 6. Det är fantastiskt värdskap. Brödet, det nämns också. Har ju hört att han glömde ris, hade varit gott till. Men otroligt smakrik utöver det. Så ja, en 6. Jag betygsätter en 7. Gott, som jag sa tidigare, det var fest i munnen. Och god bröd. Jag gillar bönorna. Gillar att det var starkt. 7. Ja, vilken hel kväll. Först spansk gryta och sedan en boysbomb. Vem kan önska mer? Inte jag. God kväll. Kom hem full. Glade kärgen kör ut ungarna i vinterkylan.